Sen kommer jag ihåg en favorit som jag hade från starten, nämligen Modemaffian. Och så fanns dessutom Tempo också, ett försök att göra ett annorlunda program. Titta här. Det pratas ofta om vad som är rätt och vad som är fel. Eller vad som är inne och vad som är ute. Det här är Tempo. Ett program där vi fullkomligt struntar i sånt. I'm Andy Fletcher and I play with Depeche Mode. Det som passar bäst. Och smör och salt. Titt ut. I afton, stil. Femtiotalssignaler. Kläder som konst. Damigt maffiamode. Conrad. Och Tony Levenhaupts vackra kläder från 50-talet. Modemaffia. I december det här året så